Välkommen Nordnet Talks. I det här avsnittet så ska vi prata om vad är en ten för någonting. Ett begrepp mynnat av den legendariska investeraren Peter Lynch i sin bok One Up On Wall Street. Som har en ungefär 20 år, lite mer, på nacken. Och En ten syftar syftar till då en aktie som har gjort en tiodubbling i aktiekurs och det här är ju lite drömmen för investeraren. Att få se sina värdepapper bara stiga och åter stiga så många gånger. Så jag tänker att vi ska ta och reda ut lite. Vad är en ten-bagger och vilka är kanske rekorden i antalet ten-baggers? Vi tar och börjar hoppa in på just hur man beräknar en ten-bagger. Som sagt, ordet syftar till en 10-dubbling i aktiekursen. Och det är en egentligen inte jättekomplicerad formel. Ta slutpriset och sen dela det på vad var det du köpte för? Så om vi tar ett exempel, att en aktie står i 1000 kronor idag och du köpte för 100. Då har du alltså gjort en tiodubbling. Där har du en klassisk tenbagger bagger på kontot. Värt att notera här, att det är inte 1000% avkastning. Tar du 100 och räknar med 1000% avkastning så blir det ju faktiskt mer än 1000. Så att hur man faktiskt räknar det är slutpriset delat på startpriset. Och 10-Bagger, det är ju verkligen det är en bra investering. Den har tiodubblats i kurs. Men sen pratade ju Peter Lynch om att de som är än bättre, sen en 20-Bagger eller en 100-Bagger. Där har du de riktigt legendariska investerarna. Och några av de här stora bolagen idag har ju gjort den där resan har dubblat sig ett antal gånger för att nå till den höjden vi är idag. Det kanske allra mest klassiska exemplet på en riktig ordentlig bägerresa det är ju ingen mindre än Warren Buffett. Hans investmentbolag Berkshire Hathaway. Warren Buffett, en stor och känd investerare, de flesta känner till honom. Han började investera i Berkshire Hathaway kring början 1960. Och då var det fortfarande ett textilbolag. I textilbranschen. Och Buffett hade kanske tanken och ambitionen att köpa upp det och fortsätta driva det som ett textilbolag. Men någonstans på vägen lär han ju insett att den affärsmodellen fungerade inte. Skolade om det till ett investmentbolag. Och ja, resten är ju faktiskt historia. Det är lite oklart vilka exakta priser han lär förvärvat Berkshire Hathaway för men under åren 1962 64 så ska han ha köpt in sig för mellan 12, 13 upp till 19 dollar per aktie. Så säg att du räknar i överkant att du lyckades köpa börsnoterade Berkshire Hathaway kring 1964 för 19 dollar per aktie. Idag, ett, ett, ett Antal år framåt i tiden, 2018, så står ju en aktie i ungefär 300 000 dollar. Tar vi 300 000 dividerat på 19, ja då har vi mina damer och herrar en 15 789-bagger. Minst sagt imponerande aktiekursutveckling. Och det här är ju lite... Nu är ju Buffett han är en legendar inom området investeringar, han har gjort en fantastisk resa. Men också halva poängen är ju långsiktighet. Att under en lång tid vara investerad och hitta bra bolag som lyckas leverera, öka sina vinster och faktiskt skapa aktieägarvärde. Kommer i det långa loppet att ge en bra kursutveckling. Så en 15 789 bagger. Det där är verkligen en otrolig resa. Och långt ifrån alla företag kommer vi lyckas göra den. Men tar vi och kika på vilka de bästa baggersarna är i Norden. Så har vi den här topp 10-listan. Hela listan hittar du även i blogginlägget som tillhör det här klippet. Men i allra längst upp, som har då 15 års kurshistorik, så hittar vi Ambu, det danska bolaget. Har gjort en kursutveckling på strax under 17 000%. Värt att observera här, som jag sa i början, 17 000 17.000% ja, innebär ju alltså inte en 17 000 bagger Utan procenten var ju inte helt omräkningsbart. Men likväl, väldigt imponerande kursutveckling på 15 år. I Sverige så har vi Vitrolife som ligger i topp med strax över 11 000 procent i kursutveckling. Även det, verkligen mycket väl godkänt resultat. Betsson likaså. Norska bolaget Nordic Semiconductor med strax över 6000%. Det är inget finst bolag i den här topp 10-listan. Men hela listan hittar du som sagt i blogginlägget som tillhör. Och det här är ju drömmen för en investerare, att få se den här kursutvecklingen. Nu pratar vi historia, det alla ställer sig frågandes är ju givetvis vilka är morgondagens 10-baggers? Och det, ja, det får vi ju faktiskt se i slutändan. Men hela poängen är ju att långsiktighet tillsammans med bolag som lyckas leverera och öka sina vinster och försäljningar kan ge en minst sagt fantastisk kursutveckling. Och det är ganska inspirerande och en bra påminnelse att komma ihåg att i det långa loppet så en del bolag som verkligen lyckas leverera och överleverera kan belöna aktieägaren ordentligt. Och själv så letar jag fortfarande efter min första 10-bagger. Jag har ingen på kontot, men med tids nog hoppas jag vill kunna få en där. Så jag sträcker ut frågan till dig tittare. Har du en 10-bagger i kontot? Eller har du någon som har kanske stigit ännu en, en mer? Släng gärna in en kommentar i kommentarsfältet nedan. Så får vi ta och plocka upp det framöver. Det är alltid lite kul att se hur det går för er ins investerare där ute. Så släng in i kommentarsfältet så ser vi till att plocka upp det. Hoppas det har inspirerat dig lite mer och framförallt givit en god påminnelse att långsiktighet med bolag som lyckas leverera det kan ge en fantastisk kursutveckling. Jag säger tack så mycket för mig och jag säger lycka till i jakten efter nästa tenbagger.